Varför är han svenskfientlig? Vadå? Jorden. Varför är han svenskfientlig? Du vet inte vad du gör. Man kan säga att det finns en skala från 0 till 100. I den ena änden av den skalan är man 100% fullt ut människa, human. Alltså vi lägger in i det begreppet. I den andra änden är man 100% mohammedan. Jorden. Varför är han svenskfientlig? Du vet inte vad du gör.